Okej, så det var Janne här från JMM.nu, inspelning 27 september 2022. Och med mig idag har jag Pia-Maria Johansson. Hej Pia-Maria. Hej, hej och tack. Ja, varsågod. Och du är ju partiordförande för LPO, Landsbygdspartiet Oberoende. Jag vet inte, ska vi börja med att du kanske vill presentera dig själv? Ja, kan jag göra. Ja, jag är ju ordförande för Landsbygdspartiet Oberoende på Riks. Och jag är också ordförande i Nora, i en av Bergslagskommunerna. Så, och där vi finns inne i kommunalpolitiken då. Och till vardags så jobbar jag jag är socionom i botten, men jag jobbar inte som handläggare idag. Jag har gjort det tidigare i många år då, men jag företräder Örebro kommun i förhandlingar när det gäller förvaltningsrätt och kammarrätt då. Och sen är jag också, det gör jag på halvtid då, och sen har jag en 60% i tjänst som oppositionsråd i Nora kommun då. Från 2018 så blev jag vald till oppositionsråd då. Okej. Mm. Då måste jag fråga, hur gick det för dig regionalt eller kommunalt i det senaste valet? Ja, lokalt gick det ju fantastiskt bra. Det, alltså, vi gick ifrån 3 mandat till 5 mandat. Gjorde vi. Och 2018 så gick vi ju från 1 mandat till 3 mandat. Så vi har ju vuxit nu i två valperioder så att säga då. Och vi gick också väldigt bra för Lindesberg som är en annan kommun här i Örebro län. Då. De gick från 1 till 2 mandat. Då. Och den tredje kommunen som vi har här i Örebro län då, det är Askersund. Då, och de behöll sitt mandat. Så att, det får man konstatera att det gick väldigt, väldigt bra för oss kommunalt. Vi ställde ju också upp i regionvalet. Och där fick vi ju 2018 så hade vi 0,39% då i regionvalet då. Och nu så fick vi lite mer då. Vi fick 0,39 nu. Och i tidigare 2018 då så hade vi 0,35. Så att vi steg ju bara lite grann. Alltså, i och med det så måste vi ju konstatera att vi får ju fortsätta att jobba ifrån grunden som också är den strategi som vi har sagt på Riks att vi ska jobba efter. Att vi ska utöka antalet lokalavdelningar och jobba så att säga nära de kommuner som vi har lokalavdelningar i då. För att på så vis växa. Okej. Okay. Då måste jag fråga, vad brinner ni för? Vad är era kärnfrågor? Ja, våra kärnfrågor är ju en decentralisering. Alltså inte den här centraliseringen som man då kan se att väldigt många partier har. Så där man på något vis letar efter synergieffekter. Man slår ihop förskoleavdelningar till större avdelningar med fler avdelningar. Det handlar ju också om att inte bygga på åkermark. Det handlar ju också om att göra fler människor delaktiga i beslut som tas i kommunen. Alltså att exempelvis om det finns byalag eller andra konstellationer då som tar tillvara landsbygden. Att man faktiskt plockar in dem ordentligt som remissinstanser och ger dem också större mandat att tycka till i kommunala frågor. Vi ser ju också den här omöjligheten i att i det systemet som vi har med skatten och hur man betalar tillbaka statliga skatter till kommunen. Då, där vill ju vi bland annat ha att där man tar ut naturresurser, exempelvis mineraler eller vatten. Decentralisering. Och när det gäller det här med mineraler. Så i de kommuner där man bryter mineraler eller där man tar vatten som levererar vatten till övriga landet, exempelvis Ragunda, då, så ser vi att där måste det gå tillbaka
Man måste ta betalt för det här som man plockar ut ifrån de här regionerna. Och så måste det gå tillbaka in i kommunen. Om man då tar exempelvis den gruvbrytningen som var uppe i Pajala tidigare då, och där Pajala gjorde stora satsningar då. Och sen så går då Northland i konkurs i samband med det då. Så då står det ju Pajala där med all den satsning som man har gjort på infrastruktur och bebyggelse och utbyggnad för lägenheter och så vidare och så vidare, och får ju ingenting för det, så att säga. Det är några av de huvudfrågor. Så att en ökad självförsörjningsgrad genom decentralisering, där man också tar tillvara lokalt producerad mat eller härproducerad mat eller vad du nu vill kalla den för då, så att säga, i lokalt, både i skolor och på äldreboende. Det är ju också en jätteviktig fråga för oss, plus att man inte bygger på åkermark, och också återbäring av naturresurser till regionerna. All right. Påminner ni lite grann, det kanske är fel, men påminner ni lite grann om hur Centerpartiet var förut, eller har jag fel kanske? Ja, det skulle man mycket väl kunna säga. Centerpartiet fick ju en förändring av sin politik då i samband med idéprogrammet som man gjorde då för x antal år sedan då. Men man skulle nog mycket väl kunna säga att mycket av det gamla Centern är mycket av våran politik. Ja, det gick inte så bra för dem i valet. Nej, det gick inte bra för dem. Och alltså jag har ju hört det på flera håll också, i flera kommuner så har de ju också haft en tillbakagång. Medan de såklart i vissa kommuner har haft framgång, så är det ju. Jag såg en sak som gjorde mig glad, och att det är att ni inte är så förtjusta i EU. Nej, vi gillar inte den här överstatligheten. Så 60% av de beslut som tas i kommunerna, de är ju styrda av EU. Och det är ju samma sak när du går längre ner. Alltså väldigt många regionfrågor som läggs på regional nivå följer ju kommunerna, istället för att titta till, ja, men hur ser det ut i våran kommun? Vad behöver vi? Ja, men det kanske inte är så att en kommun behöver satsa oerhört mycket på cykelvägar. Det kanske är som så att en kommun behöver satsa på andra saker då än just cykelvägar. Men väldigt mycket styrs ju uppifrån, utifrån statliga bidrag och också om man ska göra infrastruktursatsningar då, så är ju det är ju ganska givna teman år efter år då. Men och just EU som gäller, som då styr oss, det tycker vi verkligen inte om, utan att EU då från början skulle vara hade liksom anslaget av fred och att man skulle stötta varandra för att liksom för säkerhet, det är ju en sak. Men nu så bygger man ju upp en hel överstatlighet, och man pratar om sociala pelare där man ska, så att säga, gå in och styra den delen, och det tycker vi inte om. Vi slår väldigt stor vakt om vetorätten i varje kommun då. Så att det är ju också en väldigt viktig fråga, och framförallt nu när det här med vindkraft är på tapeten då. Så då blir ju det här med vetorätten extra viktigt, att vi faktiskt får behålla den i kommunerna. Menar du att EU-regler påverkar den svenska vetorätten i kommunerna, eller? Ja, just den frågan påverkar väl inte då, men energifrågan är ju en EU-fråga också. Där påverkar ju EU, där vi har gjort vissa avtal med EU att bara behålla vissa delar och sen får vi köpa tillbaka våran energi då. Och i det paketet så blir det ju olika beslut som kommunerna tar, exempel, eller som staten tar, där man då vill satsa på vindkraft, och då är det ju inte så intressant för staten då att om det finns vissa kommuner då som säger nej, men vi vill faktiskt inte ha vindkraft här, vi störs av det och det påverkar oss för mycket, så att säga då. Och den diskussionen förs ju om vetorätten ska vara kvar eller inte.
Ja, exakt. Det var väl sossarna som pushade den idén om jag inte är helt fel. Ja. Jag är inte helt ledsen att de är borta från matten, måste jag säga. Nej, precis. Nu hoppas vi väl att det här håller. Exakt, ja, det kommer säkert bli lite turbulens, men hålla tungt. Ja. Så ni skulle alltså inte ha någonting emot ett Swexit alltså? Vi skulle inte ha någonting emot ett Swexit. Nej. Nej, för jag såg det att ni, jag ska på er sida där, att ni elen, ni, alltså landsbygden producerar elen, men den förs utomlands. Mm. Har du lust att berätta lite grann om det där, tankar och åsikter och hur det fungerar? Ja, nej, men vi menar ju att, och det är ju också, jag tänker, vi har ju det här med differentierade skatter. Och också att man behöver ju titta över både det här med arbetsgivaravgifter och också med skatter. Då, att vi måste föra tillbaka skatter i regioner. Det är inte rimligt att vi har vissa kommuner som levererar en stor del av vår välfärd in till de stora regionerna, inte får tillbaka någonting, utan snarare då så bygger man system där husen i de här områden blir mindre värda och där så att säga man satsar mindre på vägarna, det blir sämre vägar och vägunderhåll, utan istället så satsar man på snabbtåg i storregionerna så att säga. Vi menar att man måste satsa på hela landet, det kan inte se ut på det här viset, utan att, och kompetensförsörjningen som då finns utanför storstadsregionerna där man har svårt med kompetensförsörjning. Men då måste man titta, vad kan vi göra åt det här? Men då behöver vi ju göra eftergifter exempelvis på studiemedlet så att människor kan söka sig till de områden som behöver den här kompetensförsörjningen och att det blir en win-win-situation så att säga. Och samma sak då med arbetsgivaravgifter. Alltså har man då svårt att få tag i arbetskraft och det ligger långt ifrån ett område som är överhettat istället, ja, men då får man lov att sänka arbetsgivaravgiften i det området som det saknas arbetskraft i, för att man på så vis också ska kunna höja lönerna där då. Och sen då tvärtom så får man öka arbetsgivaravgiften i de överhettade områdena för att styra industrin, styra verksamheterna ut till hela landet. Det är ju många gånger så att staten har ju stora möjligheter att styra. Absolut, absolut. Näringslivet på så vis. Absolut. Mm. Okej. Okay. Var det svar på frågan? Ja, det tror jag. Ja. Och vindkraft då, ni var inte alls så förtjusta i det? Nej, vi har ju tagit ett beslut på vårt landsbygdsmöte att säga nej till landbaserad vindkraft. Och vi har också tagit ett beslut som innebär då ett nej tills vidare när det gäller havsbaserad vindkraft då, i avvaktan på att man måste se vad det får för konsekvenser med den här havsbaserade vindkraften, för att det är klart att det påverkar både, ja, men flyttfågelströmmar, så som, ja, men de här plasterna som vindkrafterna släpper då, och de ramlar ju då ner i havet, och alltså det här måste man ha mera forskning på. Vi tror ju att den är lika illa som den landsbaserade. Exakt. Mm. Och sen tycker jag personligen att, jag menar, bor man på landet, va? Man är där för idyllen bland annat, va? Och så får man ett stålmonster på bakgården. Jag kan tänka mig att det saboterar väldigt mycket. Nej, och det ska väl också sägas att vi har ju inte någonting emot vindkraft i mindre skala. Alltså i en småskalig, men det räknas ju inte som en industri. Alltså, det är ju de här vindkraftsparkerna som vi vänder oss starkt emot. Då. Om du ställer ett vindkraftverk på din gård till exempel för att kunna försörja dig, det är ju en annan sak så att säga. För det blir ju inte alls samma höjd på det och blir inte samma påverkan på det. Nej, visst. Nej. Så att det blir ju,
det blir ju någonting helt annat då, och det är ju, för det är klart att vi behöver ha olika satsningar när det gäller energi. Vi måste ju använda oss av många olika. Vi behöver använda oss av sol, vi behöver använda oss av kärnkraft, och alltså vi behöver använda oss av många olika. Och vi ser ju också gärna satsningar på vätgas. Så, där det är möjligt. Men håller de på att exploatera i närheten av ert område, eller har ni klarat från vindkraftsexploatering? Ja, alltså det var ett område här i Örebro län som man tänkte bygga, men jag tror att man har lagt det på hyllan faktiskt. Och sen är det ett område upp i norra Örebro län då som jag tror att det pågår diskussioner, men det har inte varit uppe för några beslut än så länge då, där. Okay. Men jag tror att här i Nora så tror jag faktiskt att de flesta partierna är emot vindkraft. Att man skulle säga nej till en vindkraftsindustri. Så jag tror att det skulle bli majoritet på det. Ja. Okej, som parti, har ni någon chans att influera, eller är ni för små eller? Nej, men jag tror att vi har influerat väldigt mycket så, och jag menar, det kanske också är en del av att vi växer ganska långsamt, men ändå så att har våran politik kommit ut. Jag tänker det här exempelvis med ökad självförsörjning. Det är ju någonting som vi har drivit hela vägen. Vi har drivit det i många, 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 många år. Och så att säga inte riktigt fått gehör. Men nu, jag menar, om man frågar partier idag, jag menar, alla vill ju ha en ökad självförsörjning. Det finns ju ingen som inte pratar om en ökad självförsörjningsgrad idag. Och det är väl också, pandemin har ju visat att hur sårbara vi är. Och sen så kom invasionen av Ukraina då, som ytterligare spädde på det här och visade på hur oerhört sårbart det här. För att inte prata om den migration som var då 2015-2016, när det sades att Europa skulle vara så solidariska. Och det såg vi ju hur det blev med den solidariteten. Alltså det var ju Sverige som tog emot väldigt många flyktingar så att säga då, i den vevan när det gäller Europa då. Så att det är ju, ja, förutom, ja, Italien hade ju väldigt många också då. Men det var ju ett av de länderna. Det fanns ju överhuvudtaget inte den här solidariteten som man hänvisade EU till. Utan det var ju snarare tvärtom, att man inte skulle ta emot. Och samma sak då. Så att vi har väl haft, det har ju hänt många tråkiga saker som har gjort att våran politik har så att säga kommit upp i ljuset. Och vikten av exempelvis en nyanserad migration, och där man faktiskt gör ordentlig integrering av de människor som kommer. Att det räcker inte att de bara får pengar och en bostad, utan man måste också integrera på ett värdigt sätt då. För det är förskräckligt för de människorna som har kommit hit och som står helt utanför arbetsmarknaden. Så, som har ett kraftigt utanförskap med allt vad det innebär och leder till såklart då. Då. Och sen samtidigt då, det här då med energin som har blivit väldigt påtaglig i samband med invasionen på Ukraina. Och också när det gäller pandemin, det här med den ökade självförsörjningsgraden. Där vi handlade väldigt globalt så att säga. Och upptäcker då att nej, men det här funkar ju inte. Och där hyllorna blir tomma väldigt snabbt på en vecka. Och det hade ju vi sagt i år. Så att jag tror ju att många av de andra partierna faktiskt har vaknat i de här frågorna. Så visst tror jag att vi har influerat andra partier. Så, och jag menar, jag tror också till exempel det här med rovdjur, med varg. Den går vi ju in på vårt andra varv på nu när det gäller vargen till exempel. Vi menar ju på att man ska inte ha en frilevande varg i Sverige. För ska vi ha en ökad självförsörjningsgrad med djur som går och betar på skogen och där vi så att säga gör så lite klimatavtryck som möjligt ur ett miljöperspektiv då. Ja, men då kan vi inte ha massa vargar som springer runt så att säga, utan då vi har ju faktiskt skjutit av vargen en gång i Sverige,
Och det fanns ju en orsak till det. Och vi menar på att det är inte så att vargen är en hotad djurart i Europa. Det finns många hundratusen vargar. Så att vi behöver inte ha tillbaka den vargen i Sverige. Och tycker andra partier att man vill ha arten i Sverige, då tycker vi att då ska den finnas i ett habitat, ett begränsat habitat. Och då får staten ta hand om det habitatet. Det är ju vårt resonemang, men vi kommer inte att driva den frågan kring något habitat, utan vi säger ingen fri levande varg i Sverige. Det är ju våran utgångspunkt då. Och det hänger ihop med att vi vill kunna ha en ökad självförsörjningsgrad. Så. Och den, det kan man ju se att man var ju överens om från början att då de övriga partierna då i Sverige att man skulle ha 170 vargar. Och sen fick ju Naturvårdsverket uppdraget och så har man ju totalt misskött det. Så idag har vi ju någonstans mellan 450 och 750 vargar. Det är ingen som riktigt vet hur mycket varg vi har i Sverige. Så. Och sen nu har det återigen gått upp den här diskussionen. Så nu är vi ju tillbaka på 170 igen. Där man har kommit överens om att men vi ska ha ungefär 170 varg. Så nu är ju cirkeln sluten lite. Okej. Men okej, så att de flesta partier vill alltså minska vargarna. Det är väl ganska bra tycker jag. Ja, det var ju åtminstone det så man kom överens. Alla partier var ju inte överens om det i riksdagen så att säga då. Men det fanns ju ändå en majoritet för den gränsen som man tog då här i... Var det i augusti man tog den? Kommer inte ihåg riktigt. Men det var väl någonstans, det var ju ganska tidigt här. I år. Okej. Mm. All right. Men ja, jag kan ju fråga då, jag vet ju svaret, men du sa till riksdagen gick det inte så jättebra. Nej, det gick väldigt dåligt. Alltså där hade vi ju, där minskade vi till 0,03%. Så det var ju förskräckligt dåligt om man säger så. Vi minskar ju med drygt hälften så. Och vi har ju gjort en analys på det där då. Och det är ju någonting som man kan se att vi är ju inte ensamma som ett litet parti och har minskat när det gäller riks. Så, utan det var ju många små partier som minskade på riks, men som det gick bra för kommunalt då. Och vi kunde ju se att den här diskrepansen, alltså det gick ju bra för oss på kommunal nivå, men det gick inte bra för oss på riks. Och vi har väl gjort den analysen att vi tror att det var så pass skarpt läge i år när det gäller riks emellan de här blocken. Så att folk, och det sa de ju till oss också när vi var ute och kampanjade, att ja, men vi kommer att rösta på er på kommunal, men på riks kommer jag att rösta på någonting annat. För folk ville så att säga inte kasta bort sin röst eller hur jag ska uttrycka det då, utan man ville försäkra sig om ett regimskifte, tror jag. Och därför kunde man inte chansa på samma sätt som man gjorde 2018, för då hade vi ju fler röster då. För vi kan ju också se, om man då tittar utifrån hur mycket valsedlar som vi fick ut, så har vi ju aldrig någonsin fått ut så mycket valsedlar. Vi fick ut valsedlar i 254 kommuner. Och det är ju väldigt, väldigt bra. När vi inte ens har lokalavdelningar på 10% av dem där. Så det är ju, så ur din aspekten så var det väldigt bra. Men som sagt, vi har gjort analysen att det var så skarpt läge på riks så att folk vågar inte helt enkelt. De kände det som en bortkastad röst att rösta på ett litet parti då. Och det var ju ändå trots att vi försökte ju motivera att vi vill komma upp till 1% för att få valsedlar utdelade då i nästa val. Att det är en viktig tröskel för oss då. Men jag förstår folk, absolut. Alltså i ett sånt skarpt läge som vi hade så har jag full respekt för dem som resonerade så faktiskt. Jag har hört att andra små partier har hört liten argument. Ja. Jag förstår det här blev ett val om att byta block helt enkelt. Ja, exakt. Mm. Tycker du det var ett bra valresultat eller?
Jag tycker det är bra med att vi har en ny blågul regering nu istället för en rödgrön. Ja, det tror jag är bra. Jag tror att det är bra att vi får ett byte med tanke på liksom den stora påverkan som bland annat Miljöpartiet har haft på den här regeringen. Så tycker jag det. Sen tycker jag också att det är bra ur en annan aspekt, och det är ju, om man nu ska prata lite SD, så tror jag det är väldigt bra att SD får komma ut i ljuset och faktiskt visa vad de går för, om man säger så, och i sånt fall leverera ett, liksom några positiva besked. För det har ju, och jag hoppas också att de får poster så att de också får stå till svars. För man kan ju också se att även om de, Jimmy Åkesson är ju väldigt populär och han är en duktig retoriker och han bär ju partiet, det måste man ju ändå säga, att han bär partiet väldigt mycket så på riks. Så tittar man på kommunal nivå så är det ju inte alls på samma sätt, utan där kan man ju se väldigt mycket tomma platser och att det inte alls är samma aktivitet där. Så att ur den aspekten så tror jag att det är väldigt bra att SD faktiskt får visa vad de går för. Så att de kan också få den kritik som de behöver ha, både positiv och negativ. Exakt. Mm. Ja, det kanske är lättare att vara opposition och sedan andra gör misstag. Mm. Ja, och framförallt när man inte ens plockas in i finrummet eller liksom inte får vara delaktig, utan snarare så blir det ju, man behandlar ju SD så att de nästan blir ett offer, förstår du? Och det, jag tycker att det är väldigt synd. Utan att de måste visa vad de går för och komma ut i ljuset. Det är min bestämda uppfattning om man ska kunna hantera de frågor som folk är rädda för och som folk tycker är positiva, så att säga. Ja, det är så fascinerande egentligen, för politiken de senaste 10 åren, det har varit håll borta, jag håller SD borta från inflytande. Exakt. Ja, det är fascinerande. Det kanske spricker, jag vet inte. Får säga. Ja, och jag är helt övertygad om att det beror, just den där resonemanget har gjort att de har vuxit. Ja. Och det har inte gynnat alla partier. Vi ser ju Centerpartiet backar och så vidare. Va? Och sen tror jag ju också att vad som också är fascinerande, det är ju att de etablerade partierna inte tar till sig den här framväxten av små partier. Alltså om man satt då i, var ett etablerat parti och var seriös, då skulle man ju ställa frågan, men hur kommer det sig att det blir så mycket småpartier? Hur kommer det sig att det är så många småpartier som växer fram? Och vad är det för frågor de driver? Och så borde man ju fånga upp dem. Ja, men som man nu har gjort med till exempel då självförsörjningen, men så, och jag tänker, det är väl en del, men man borde ha gjort det mycket tidigare om man verkligen vill lägga örat till rälsen och lyssna på folk. Och inte bara vart fjärde år. Ja, just det. Mm. Just, det är mycket nya småpartier och de opererar väl mycket lokalt och så här. Mm. Så att jag förstår det. Det är många stora partier, de bryr sig helt enkelt inte. Nej, och jag tror det finns en fara i att inte göra det så faktiskt. Ja, det är sant. Sossarna tycker att de är fascinerade. Det här med vetorätten, det är så fräckt på något sätt tycker jag. Mm. Okej. Okay. Ja, det är i alla fall borta för tillfället. Ja. Mm. All right. Något mer du vill framföra här om LPO? Jag pratar både lite högt och lågt, måste jag säga. Så ja, jag har säkert glömt jättemycket som jag egentligen borde vilja säga. Men jag kommer inte ihåg det just nu. All right. Mm. Nej, ja, mitt sista ord är väl att vi kommunalt känner oss väldigt nöjda med vårt valresultat och kommer att jobba vidare på att försöka
vidga vårt parti till fler kommuner. Och jag hoppas att människor går in och läser om vår politik. Och är det så att de känner att ja, men det här känns bra, att de faktiskt hör av oss till oss, så att vi faktiskt kan bli fler lokalavdelningar ute i landet. Absolut, absolut. Mm. Ja, men jag får önska lycka till. Ja, tack så mycket.